Hörni, ni har ju jobbat med den här filmen länge nu. Hur känns det att filmen äntligen är klar? Det känns overkligt tycker jag. Det kommer ju inte att bli några fler resor till Hässleholm. Det känns... Så inte det. Nej, det kanske det blir. Kan man kan fortsätta. Det har du rätt i. Ja, vad kul. Det känns inte alls läskigt. Nej, men när man följer en familj i ett dramatiskt skede så finns det ju liksom ingen naturlig slutpunkt. Det var inte självklart för oss att sätta punkten nu. Här är filmen färdig. Men vi kände väl båda någon slags behov av att åtminstone ta ett tag i den där samlade massan vi hade bakom oss flera år av inspelningar. Glest, men ändå. Ja, det började ju faktiskt med ett telefonsamtal från en avlägsen bekant som tyckte att hennes i sin tur bekanta som skulle flytta hem från Pakistan till Sverige var en spännande historia. Ska ni inte titta på det? Och då började vi göra lite research och kom fram till att det faktiskt var väldigt spännande. Vi kastade iväg en fotograf direkt nästan efter att vi hade fått tipset. För att då fick vi veta att de skulle åka hem ganska snart. Så då tänkte vi att ja, vi måste skildra deras liv i Pakistan innan de flyttar. Så då skickade vi dit en one-man-show-fotograf. Och sen var det så under ganska lång tid att ja, men nu ska de flytta. Och vi kände direkt när han kom hem med materialet att det här är en fantastisk familj. Och väldigt öppna och det bara svängde. Och så då åkte Johan ner, för nu skulle de verkligen resa då i februari och vi måste ju ha själva uppbrottet. Och då åkte Johan dit, men när han kom hem så nej, det hade skjutits ytterligare. Och sen pågick det under, ja, minst ett halvår. Ja. Och till slut blev det så att vi lämnade en kamera där. För vi hade liksom inte råd att skicka dit folk så varje gång. Så då hade de en kamera så att de själva såg till att filma själva flyttdagen. Vilket blev fantastiskt skildrat. Det är en kusin till en av döttrarna som har plåtat lika bra som nästan någon av oss hade gjort. Jag kanske inte du, bättre än vad jag hade gjort. Men vad har varit de största svårigheterna med det här arbetet? Får jag säga klippningen? Ja, det kan jag väl göra. Jag tror klippningen. Där Åsa och Petter Brundell har suttit under väldigt hård stress. Kort med tid, dåligt med pengar har varit i projektet och få ihop all den här jättemassan som vi har filmat ganska brett under så lång tid. Där är jag faktiskt jätteimponerad att ni fick ihop något överhuvudtaget. Ha, ja, nej, men det är svårt. Först så kanske vi hade tänkt, ja men de har sitt liv där. Och så bryter de upp och så kommer de till Sverige. Vi hade kanske tänkt att ja, men vi skildrar dem under ett år. Det är ändå ganska lång tid. Men ibland så går ju saker och ting väldigt långsamt. Förändringar sker långsamt. Och man får inte heller syn på det som är filmens kärna förrän väldigt sent. Och här var det fyra karaktärer. Alla med sina berättelser. Och samtidigt en familj. Så det var ju också en utmaning, men som också man kan skjuta på genom att filma ganska brett. Alltså. Både vad gäller i val av karaktärer och vi försökte väl skildra allt. Och det blir väldigt påtagligt när man sen ska sätta sig och klippa. De har känts så väldigt självklara. Alltså vår vänskap med dem har varit helt ljuvlig och vi har fått ta del av pakistansk gästfrihet. Som är en helt självklar sak, att man kommer hem till dem och behöver man sova över så är det inte ens, det är ingen fråga om att det skulle vara något problem. Allting är så naturligt. Det är så otroligt behaglig stämning hemma hos familjen Persson. Och med det sagt, det är inte konfliktlöst. Nej, det är oerhört nej. Mycket konflikter. Ja. Oh ja. Men, och det är också fantastiskt att få ta del av. Alltså de gråter och bråkar, men det finns i hela tiden skulle jag säga någon slags galghumor. Även i de tyngsta stunderna. Alltså, det finns någon liten twist på det som är fantastiskt att ha fått vara nära, tycker jag.